tillbaka bollen. Och nu är det en Elfsborgs ego igen. Elm spelar ut och sen tar han sig in. Klarström här med inlägget. Lasse Nilsson gick här i mål! Lasse Nilsson gör sitt femte allsvenska mål för säsongen. Och Borås Arena har fått en smakstart på den här matchen. 1-0 för Elfsborg. Ja, vinner man tillbaka bollen igen i den här ytan och sen Klarström vänder upp för sin höger fot. Och sen, det jag tycker man gjorde mindre bra senast, man satte in bollen för hårt. Nu lyfter man bara in bollen och den här gången Lasse Nilsson högt. Och bara styr bollen ner i hörnet. Klassmål, riktigt snyggt. Claesson, Elm och Klarström som inte fick bollen. Ja, det är bra spelat. Här är Viktor Claesson. Lasse Nilsson finns centralt. Bollen istället till Elm som skjuter. Och det är mål! Det är mål! David Elm gör 2-0 för Elfsborg. Och vi har bara spelat i 20 minuter. Och den forne Kalmar-spelaren gör mål på sitt gamla lag igen. David Elm 2-0. Ja, väldigt fint spelet på kanten och iskallt av Viktor Claessons målrist. Det där snett inåt bakåt, sen får man såklart hjälp av den lilla styrningen på Arajuri tror jag att det är. Men väldigt fint spel och Elfsborg tycker jag hitta tillbaks till det här lite enklare som man var inne på i våras. Att ut med bollen på kant, en eller två pass, sen ska bollen in i straffområdet och se till att vara i straff. Nilsson igen. Ishizaki. Och här då, Viktor Claesson! Kalmar hade börjat den andra halvleken så bra, men ändå så straffas de i inledningen när Viktor Claesson gör Elfsborgs tredje mål för eftermiddagen. Elfsborg 3, Kalmar 0. Ja, men det är frukt av fina tekniken som Elfsborgsspelarna besitter. Ishizaki, Lasse Nilsson och sen över. Manget, ett tillslag av Viktor Claesson. Kalmar väl samlade, ännu får man komma till det där avslutet.